Hockeysnacks är tillbaka och då är det många med mig där jag är övertygad om som är jätteglada av att se William Nylander tillbaka i Övik. Välkommen tillbaka William. Tack så mycket. Hur känns det? Jag ställer den fåniga frågan. Nej, det är klart det är kul att vara här och börja min återkomst med vinst. Så det är jättekul och speciellt jag har kollat på matcherna tidigare och känt att grabbarna har lika väl kunnat vunnit 2-3 matcher till. Bara haft lite oflyt med studsarna så att det var kul att vinna. Med allt som har hänt där borta i Toronto, du har haft tiden då att följa Modo. Ja, det är klart. Både med Victor Löv också så att det var mycket Modo. Så fort de hade match så försökte vi kolla. Den annan värld där över har vi lärt oss. Med de förväntningarna och det du visste sedan tidigare. Du är ju född på andra sidan Atlanten, jag vet. Var det som du hade tänkt den här tiden med Toronto eller fanns det överraskningar? Nej, men det var ungefär som man hade tänkt sig och med farsan där också, så det var inga surprises som man ska säga. Det var ju bara, det var precis som man hade förväntat sig. Apropå pappa, är det bara fördelar att ha en sån förebild eller finns det nackdelar också? Nej, jag tycker det finns nog inga nackdelar. Det är bara positiva grejer man har att säga. Han har ju varit där och lärt mig nästan allt man kan själv och det är sådana här små saker som andra spelare inte får höra från deras pappa direkt som inte har kanske spelat NHL då. Det var en massa fördelar tycker jag. Det samtalet kort efter matchen så där, det går till farsan och lite, det är bollplanket eller? Ja, det är klart, det är direkt efter man har duschat och är klar då ringer man upp farsan och snackar lite om matchen och om han såg det eller så kan han fråga hur det gick och sånt, så att det är ungefär så det går till. Han verkar betydligt kunnigare än Zlatans pappa i alla fall. Ja, det vet du inte. Det är helt annan sport. Ja, det är bra. Hörru du, vad kommer du bidra med till Modo nu då? Hur många procent bättre är William Nylander nu jämfört med när du lämnade oss? Nej, men jag tyckte förra året så började komma igång i spelet och allting i slutet där. Så det var lite tråkigt på det sättet. Men jag tror att man kommer se ungefär samma spelare. Kanske lite starkare och lite sådana där små saker. Så att fortsätta bygga på det man hade förra året och lärt sig och köra på i år. Och sen har du nästan sagt att du ska bli ytterligare lite bättre inför nästa camp. Ja, men det är klart, det är målet är att spela NHL nästa år, så att med det här året så blir bättre på allting annat utanför isen och på isen, så är chanserna större. Var det Per Svartsvadets förtjänst att du kom hit nu när du valde att flytta eller inte tog plats i Toronto i år, eller kunde du ha gått till vilken annan klubb som helst, eller var det du visste vad du kom till som spelade en stor roll? Nej, men jag hade kunnat ha valt vilket lag som helst så att, men sen så kände man också att man hade varit här och fått förtroende från den här klubben och det kändes bara bra att komma tillbaka hit. Man kände spelare sedan tidigare och allting, så att det kändes bara helt enkelt rätt att komma hit. Jag tänkte ett tag att du var ju ganska nära polare med Cabano och han försvann till Skellefteå, så att nu tänkte jag nu nyper Skellefteå och Nylander framför näsan på Modo. Var det någonsin aktuellt? Och gå till Skellefteå, nej, inte direkt. Men det var ju, kändes som att man ville till Modo från början och sånt, så att det var. Men de hade ju kunnat om de ville, men det blev inte så. Det är jag glad över. Nu kamperar du med Postler och Skröder. Kommer ni att hålla ihop hela vägen nu, tror du? Ja, det hoppas jag. Men så som vi började förra matchen så tycker jag det kommer att bli bättre. Det är första matchen tillsammans. Så bara två träningar innan det. Så att, det kommer att bli bättre och bättre. Hur kändes det att komma på stor rink igen då? Nej, det var kul. Lite mer att åka och lite mer yta. Så att både positiva och negativa grejer. Ja, vissa NHL-proffs och sådär, även om de inte är födda i Övik, så helt plötsligt smäller de upp ett sommarställe här. Det finns inga sådana planer. Nej, jag har inte tänkt så långt i framtiden än. Vi får se vad som händer. Ja, precis. Ja, hur bra koll på Brynäs har du? Det är det som väntar nu. Nej, jag har inte så jättebra koll på dem och jag tror att det har gått helt okej för dem ändå, men jag har en polare där som har spelat där som man har känt sedan tidigare på Brodecki, men med det så har man inte så bra koll. Du kanske inte behöver det, du är så kreativ så du spelar ditt spel oavsett vilka ni möter. Ja, men det är det man försöker göra och bli bättre och bättre på det man är bra på, så att se hur det går.
Det är några småkillar som i Husum som arrangerar cup nu som älskar William Nylander och tycker att det är kul att han är tillbaka. Vad vill du ge dem för hälsning inför deras uppgift i helgen? Nej, men det är bara att jobba hårt varje gång de är på isen och alltid är 100. I slutändan kommer bara hjälpa dem.